Men att det där var väl ingenting. Hallenius. Och vad bra av Linus Hallenius. Kan han skjuta där? Och det gör han! Vilket mål! Linus Hallenius har gjort det snyggaste målet i Superettan den här säsongen. Och det finns ingen som kommer att slå det. Jag lovar. Det finns ingen som kommer att slå det där målet. Den prestationen han gör. Wow!